Hej, nu fick jag här i Lund. Jag sa på en film att det är satt en stenvägg 2,5 ton kubiken. Och det låter lite tycker jag. Här stod det gråsten 3 ton kubiken. Det tycker jag låter rimligare. 3 ton kubiken. Ja. Hej då, nu klockan. Mycket klockan är det? 4:30. 15:30. Hej.